I det här klippet ska jag gå igenom de fem bästa övningarna för ryggträning. Så, i det här klippet ska jag ge dig de fem bästa övningarna för att träna rygg. Och vad man ska tänka på när det kommer till ryggträning, det är att ryggen är ganska komplex. För den består av flertalet olika muskler som alla överlappar varandra och är ansvariga för olika typer av rörelser för just ryggträning. Så att det man ska tänka på och ha med sig, det är att man kan träna ryggens muskler i hela överarmens rörelseomfång här. I alla dessa vinklar kan vi träna ryggen, så det gäller att vi väljer övningar där vi får med någon rörelse i varje vinkel. Vad som också är väldigt viktigt att tänka på när det kommer till ryggträning, som väldigt många missar, det är vad som kallas elbow drive. Och fritt översatt så är det då armbågens driv bakåt, att man ska låta armbågen driva rörelsen bakåt. Så att fokus vad du ska tänka på, dra armbågen så långt bak du bara kan i alla former av roddar för att kunna kontrahera alla ryggens muskler optimalt. Väldigt många gör är att de drar inte armbågen tillräckligt långt bak, och då har biceps en väldigt stor del av assistensen i den övningen och rörelsen då, så att man tar med för mycket biceps så det blir inte tillräckligt mycket rygg. Så att ha det med er, tänk på det, att träna i flera olika vinklar och se till att armbågen driver rörelsen. Det är det viktigaste. Bak med armbågen så långt du bara går när du tränar rygg. Så först ut, första plats för ryggövningar, så sätter jag chins. Det vill säga man drar kroppsvikten med hakan över en stång. Och jag vet att det är inte alla som kan göra chins. Är man ny i gymmet eller man kan väga lite mer än vad man önskar, så kan det vara ganska svårt att köra chins. Och då väljer många istället att köra latsdrag, för man tänker det är liknande rörelse, liknande resultat. Men istället för att göra det, om det är så att du inte kan köra vanliga chins, kan du det så kör det. Är du jättebra på det så kan du hänga på vikt och göra övningen jobbigare på det sättet. Men är det så att du är lite för tung för ditt eget bästa, kör istället med ett gummiband. Du kopplar ett gummiband upp med stången och sen så sätter du fötterna i det, så får du lite avlastning, men du har fortfarande samma rörelse som när du kör chins. Latsdrag är inte exakt samma rörelse som när du kör chins. Ett annat sätt att helt enkelt klara av att göra chins om man är lite för tung, det är att ta hjälp av en bänk som man vilar fötterna mot. Och då kan man med hjälp av benen sparka iväg lite och få lite kraft från benen och klara sig att dra hela vägen upp. Så att första plats som jag tycker alla ska ha i sin ryggträning, det är någon variant av chins. Andra plats på listan blir supinerande lat pulldowns. En övning i maskin, oftast kommer den från Hammer Strength, men det finns flera marker på gymutrustning som har bra varianter på dessa. Och vad man ska tänka på här, eller som jag alltid tänker på i alla fall, det är att köra en sida i taget. Dels så kan vi balansera upp ojämnheter i fysiken, det vill säga om en sida av ryggen är lite starkare eller lite större, så kan vi jämna ut det här med att göra en sida i taget. Börja då alltid med den svaga sidan, så du låter den sätta ribban för hur mycket vikt du klarar av, hur många repetitioner du gör. Och genom att också köra en sida i taget så kan vi enklare luta kroppen lite åt sidan, och då är det ofta enklare att hitta latsen. För att just den här övningen fokuserar vi på lats, det är långt ner på ryggen och det är där vi vill träffa. Och tredje plats på listan, den tredje bästa ryggövningen skulle jag ha sagt, den är ganska ovanlig. Det är väldigt sällan jag ser andra köra den, men en hög variant av hantelrodd. Det vill säga inga vanliga hantelroddar, utan en hantelrodd för övre delen av ryggen. Så det viktiga här att tänka på är att vi drar armbågen i det här läget. Samma här, vi kör en sida i taget, vi står med rejält stöd så vi verkligen kan fokusera på att dra armbågen så långt upp vi bara kan. Och denna träffar då den övre delen av ryggen. Den träffar romberna som det kallas, den träffar baksida axlar och mellersta delen av trapezius som sitter mellan skulderbladen. Så här tränar vi den övre delen av ryggen och också vad man inom fitness och bodybuilding refererar till som tjocklek i ryggen. Så att otroligt bra övning som sällan utförs. Det är inga vanliga hantelrodar, då kör man ofta med armbågen in till kroppen. Det finns inget fel alls på det, men det är lite andra delar av ryggen. Så att här är fokus att helt enkelt dra armbågen långt uppåt sidorna för att träffa upp på ryggen. Fjärde plats på listan här är kanske den mest effektiva övningen för ryggen om målet enbart är att addera så mycket muskelmassa det bara går. Det är nämligen stångrodd, en klassisk basövning. Du kan hantera väldigt mycket vikt. Vad man ska tänka på här dock, som väldigt många gör fel, det är att inte gunga, att inte använda momentum.
Väldigt många tar hjälp av knäna och gungar upp vikten, eller så tar man hjälp av höften och gungar upp vikten. Och det här ska man inte göra, för det är på inget sätt effektiva om du kör tyngre på bekostnad av tekniken. Det ska du aldrig köra. Kör så tungt du kan, men aldrig på bekostnad av tekniken. Och är det så att man har lite svårt att få till den här rörelsen optimalt, det man då kan tänka på, det är att ställa sig med rumpan mot en pelare eller mot en vägg. På så vis minskar möjligheten till fusk, för att du känner väldigt tydligt om du försöker gunga när du står med rumpan mot en vägg. Så att är det så att du har svårt att få till stångroda, se till att ställa med rumpan mot en pelare eller mot en vägg, och så kör du där. Kör så tungt du kan, men aldrig så tungt att du behöver gunga upp vikten. Okej, så på femte plats här, lite kontroversiellt om man ser till diskussionerna som har funnits på sociala medier, på Instagram, på YouTube de senaste åren. Jag väljer att sätta marklyft på femte plats. Väldigt många argumenterar för att marklyft är en benövning. Jag i mitt tycke tycker det är främst en ryggövning, men jag förstår argumenten till varför det skulle kunna vara en benövning också. Kollar vi på första delen av rörelsen, så det är främst underkroppen som jobbar. Och kollar vi på rörelsen som tas ut i höftled och i knäled, så är det till stor del samma rörelse som när du kör knäböj. Däremot har du tyngdpunkten lite olika. När du kör knäböj så har du tyngdpunkten och vikten upp på nacken. Och när du kör marklyft så har du den framför kroppen, du håller den i händerna. Och som sagt, första delen av rörelsen, absolut, det är mest underkroppens muskler som jobbar. Så fort du kommer över knäna så kan man, om man vill, om man är ute för att träna med rygg, eller ut efter att träna ryggen optimalt, så kan man börja klämma ryggen, squeeza ryggen och kontrahera så mycket du kan. Du kan ta hjälp av trapsen, du kan hjälpa av liksom alla ryggens muskler att trycka den bakåt. Detta gör man kanske inte om man bara ute efter att lyfta så tungt som möjligt i marklyft och nöjer dig när du låst höften och vikten är uppe. Så det beror på lite hur man kör den också. Och jag i min mening då brukar köra den så som Dorian Yates gjorde förr i tiden. Att man vänder också rörelsen 10-12 cm innan den når marken, så man går aldrig ner. Så att man har också vikten i konstant rörelse. På så vis känner jag också att det blir mer rygg än vad det blir ben, för att du kopplar aldrig ur ryggen helt och du inte går helt ner i bottenläget. Så att i min mening, marklyft hör hemma på ett ryggpass, inte på ett benpass. Jag köper argumentet till varför, men jag håller inte helt med. Där är fem bästa övningarna för hur du tränar ryggen. Och ska vi dra hem poängen här igen, så tänk på att ryggen är ganska komplex. Du kan träna den i väldigt många vinklar. Eller ryggens muskler överlappar varandra och kräver att du tränar den i väldigt många olika vinklar för att täcka in maximalt. Och sen tänk också på att det är armbågen som ska driva rörelsen i de absolut flesta rörelserna. Tryck armbågen så långt bak du bara kan och försök att inte dra så mycket med biceps. Och sen är sista poängen som väldigt många också missar, tycker, eller väldigt många gör fel, det är att man bosätter sig i latsdragen. Man kör nästan majoriteten, eller i alla fall hälften av sina övningar för ryggen, kör man i latsdragen. Det är ett stort misstag. Det finns inget magiskt allt med latsdrag. Det är inte på något sätt en dålig övning. Du ska inte lägga halva ryggpasset i latsdragen med olika maskiner eller olika varianter av handtag. Utan fokusera här på tunga övningar och tunga vikter. Se till att inte gunga, dra armbågen så långt bak du bara kan och träna ryggen i flera olika vinklar. Om du känner att du fick ut någonting av att titta på det här klippet och du tycker jag gav dig något värde genom att posta det här klippet, tryck på gilla. Kommentera gärna nedan också vad för muskelgrupp du vill se mig gå igenom härnäst. Och är det så att du är trött på att inte få de resultaten du tycker du förtjänar av den tiden du spenderar i gymmet, så glöm inte att prenumerera på den här kanalen, för det kommer komma fler tips just som detta du nyss har kollat på.